alldeles innan vår sändningstid är slut härifrån Studio 2. Och då tar vi och lyssnar på en melodi som är från deras senaste singelplatta, nämligen Bloodhound. Men nu först lite popnytt med Inger Flykt. Så här på hösten brukar många orkestrar omorganisera sig lite grann efter sommarens turnéer. Och här är några aktuella namn. Före detta sologitaristen i The Shakers, Göran Andersson, börjar i Fabulous Four. Han ersätter där Björn Magnusson, som nu helt tänker gå in för sina studier och vårens studentexamen. Sputniks tidigare trummis Derek Skinner har bosatt sig i vår huvudstad och spelar nu med Sven Millers orkester. I Girls Boys slutar dels batteristen Göran Frid som övergår till The Name Losers och dels basisten Bosse Liljedahl. Hans tongångar kommer redan efter att höras i The Wild Ones. Nya medlemmar i The Girls Boys blir då basisten Bo Eriksson och trummisen Jörgen Norrestad. Visste ni att Boris Lindqvist, en gång i tiden Rock-Boris, även spelar Bach och Händel? Det gör han bland annat varje onsdag som kantor i en Stockholmskyrka. Och säkert har även ni läst i tidningarna om Tages polisvisa på den senaste stora popgalan. Hasse har träffat Tommy och Göran. Om jag var polis, då skulle jag vara så glad. Då fick jag gå gratis på alla popgalorna som kunde varit här i vår stad. Men jag skulle hellre vilja vara en aspirant. Mm. Det här sjöng ni alltså i Göteborg häromdagen? Ja, just det. Hur gick det hem då? Jo, det godtogs med både en del tidningar skrev att det var nidvisa och grejer och sådär. Men vi tyckte det var festligt alltså för att det... Det är egentligen ett nytt försök att skriva pop på svenska. Har det gjorts förut, tror jag? Nej, jag vet inte. Det är klart att jag har skrivit, om man säger så, revyform och sådär. Nej, alltså, detta det är ju mera... Det är inte alls något försök till pop på svenska. Alltså, som, det var mer ett infall. Att... Ja, just det. Tack vare det att det är så löjligt alltså, i Göteborg med polismakterna. Tycker ni? Ja. Men när ni gör en sån här grej och den går hem, finns det chans att vi kommer få höra mera protester på poplåtar?
Det beror precis på vad som... Alltså, ni har inte funderat på att sätta igång i stil med Donovan och Bob Dylan och... Nej, absolut inte. Vi ska kanske slå upp en revy, man vet ju. Ja. Vi kör upp med texter och sådär. Nej, det är liksom kul. En revytext alltså. Pröva på det. Lite satirisk. The Moonlighters lät i söndags sina modshår falla för saxen efter 3 månaders vädjan från fansen. Så öppnar vi avdelningen för knasiga gimmickar. Idag handlar det om Annabee Knox. Flygplanens små sanitära packpåsar mot flygsjuka plottras fulla av roliga gubbar och turnéminnen. Dessa påsar delas sedan ut till överlyckliga fans. Vid resor bär buss, tåg eller bil köper grabbarna påsar över disk. Annabee Knox egen lilla maskot består av ett par långa onämnbara, vilka knyts runt turnébussens takaffisch och pryder upp ekipaget under resorna. Och så öppnar vi avdelningen för romanser, där vi naturligtvis säger grattis till Lil Babs och trubaduren Lars Berghagen och till deras nu eklaterade förlovning. Och grattis säger vi också till Carl Gerhard Lundqvist, alias Lille Gerhard, som i söndags gifte sig för 3:e gången. Och enligt Lille Gerhard själv, även för 6:a gången. Flickan han då sa ja till heter Berit Thor och arbetar som demonstratris inom kosmetikvärlden. Ja, det är en ting med blommor och vin, maskulin, feminin, med naturen och det som förklaringen. Titta på Beatles som ni tycker om. De har ju ett väldigt brett register, förutom det att de kan spela och göra själva komponera bra låtar, så är de ju de författar, de har alla möjliga gimmicks för sig. Har ni liksom samma ambition? Ja, vi har författare. Kommer en diktsamling snart ut, Anders här. Han skriver lite dikter och sådär. Den här kornig dikter, va? Nej, det är fel alltså. Är du seriös? Ja, djup människa. Ja, vad skriver du för dikter? Vad handlar de om? Hemma, kärlek, båt, vinden och sånt där. Naturen. Du skriver väldigt mycket om naturen. Vattnet och vin till exempel då, en dikt som heter. Och så har du grabbarna här som dina kritiker. Ja, just det. Men alltså, jag vet inte vad de säger liksom. De klarar inte av det. Vi kör här. Snåra sådär var det inte. Ja, det är sådär var okej? Hjärtligt välkomna till den här lilla frukostklubben, där vi som första gäst har äran att presentera en amerikansk sån här popgrupp som heter The Monkees. Det var en gång en apa som bara kunde rapa. Om han inte rapa, var gjorde han väl då? Skala man av, skala man av, skala man av. Tack för det. Vi har från Norrland fått ner en efterträdare till våran gamle käre, han Jokkmokks Jocke. Vi har istället fått ner Järvsö Lasse, som tänkte sjunga en liten trudelutt ut för gammal segelsång som har levt kvar i år, manna minne. Gick resan bra ner? Ja, det var lite kallt och brun, så jag fick lite ont i armen så här på tåget liksom, men det är bra så det. Jaha, och visan ni ska sjunga den heter? Ska jag sjunga visa? Ja, ska jag sjunga visa för er. Jag sjunger och visar.
om snö. Ja. Ja! En viss av snö. Och snön, den är kall, den är het, den är bar. Ja! Ja! Ja, tack för det, tack för det. Tack, Jens. Lasse, stå bra och sitt ner där borta och ta en kopp kaffe och fika där borta. Det är andra hållet där borta var det. Ja. Ja, ska vi hälsa er välkomna? Ja, vi ska väl hälsa er välkomna. Ja. Välkomna ska ni ha. Allihop. Anders, säg något, hörru. Jag vet inte. Bravo! Och nästa gäst på programmet är den berömde ryske viol- och pionerspelaren Tommy Novlavosko. Ja! Hjärtligt välkommen hit. Det är nämligen så att jag frågar honom på svenska så svarar han på ryska för att han komponerar sin musik också. Hur får ni inspiration när ni komponerar en musik? Grazie, vi får inspiration för Rachnich Konnsky, Moskva, Isfilela, Tasmin och Rundvils, Moskvans korva, mycket Moskvans korva. Jaha, han säger att han kan inte få någon motion i Moskva utan han måste åka ner till Slivovitz och dricka Graslev för att den riktiga inspirationen ska infinna sig. Ja, vad gör vi mera? Ja, så har vi kommit till slutet av skivan tyvärr och vill gärna tacka för det gångna året och alla snälla brev och telefonsamtal som vi har fått. Ja, jag vill gärna önska er god jul. Gott nytt år. Hoppas vi ses nästa år igen. Mm-hmm. Puss och kram från oss. Ja. Hej. Hej. Hej.